Hitta sin föda fot. Om det är på savannen eller vika, om man tar det med tänderna eller med kort. Oavsett om man är ett djur, en bäst eller en människa eller häst. Vet vi alla vad vi helst vill ha till vår middag. Vi vill inte ha någonting gratis. Vi vill ha kött i bröd. Vi vill ha kött i bröd. Så går det ingen nöd om vi får vårt kött i bröd. Det var söndag häromdagen jag var handla. Kött i bröd eller dansingboll och dagen efter. Så jag fick åka hem till min lya och äta lördagsrätter. Det var kålsoppa för lite majs. Det var en liten korvbit och det kändes ingen nöjd. Jag ville vara ett lejon på Afrikas savann som bara jagade anil, men katten sprang med kött i bröd. Jag vill ha kött i bröd. Då går det ingen nöd. Jag vill ha kött i bröd. Jag vill ha